Så här igen. Har blåbär. En bo. En bullet. Så en blooper till. Körde jag med där? Va? Kunde jag bli träffad? Jag har en banan! Hej, lucky du! Yes! Ska jag komma en bo? Sådär. Ott. Mm.
här uppe. Hopp. Över den stora piraya. Inte ett till. Upp hit igen. Drybooseronet igen. En återvändande bana. Så. Ser så mycket bättre ut. Ja, det finns ut mycket farligare. Chup. Så, så är det inte köra typ, men när jag småser in på så kan jag inte köra av. Där är en Fire Snake. Looper! Nej, så landar jag upp i elden. Jag skulle komma och blista för. Svamp. No! Det ramlade jag faktiskt av. Här uppe har jag aldrig kört. Jag till svamp. Åh!
nej! Give me fire snakes. Här är bästa avslutningsbanan. Titta på den, den är helt omgjord. Där. Där har vi tjejnlösa tjompar som hoppar omkring. Eller studsar. Det är som gravitation, det är ingen gravitation som de bara studsar i luften. Åh nej! Hupp! Nej! Och så, hela denna bana ligger över Toad Harbor. Det är så coolt. Så man ser för mycket liv på sig själv. Blooper! Du betyder ingenting för mig! Och Dry Bowser har gjort ett staket! Mm.